Hallå och välkomna tillbaka till Senjou no Maou. Episod 24 tror jag det är idag. I förra avsnittet så slutade vi här. Vi fick ett val. Och de nästan explicit säger det. This might seem like a trifling matter, but this decision will greatly affect the actions I take from here on out. Så jag tror att det här liksom är det slutgiltiga valet nästan. Så vi har antingen get involved with Tsubaki and her family eller investigate Usami and chase Maou. Så det jag kommer välja är get involved with Tsubaki and her family. Jag tror dessutom att Usamis route, om det är den jag kommer komma till, är the true ending. Och det vill vi göra sist egentligen. Så get involved with Tsubaki and her family. Vi kör på det. Well, in any case, I shouldn't bother her this late. Maybe I should just leave it for tomorrow. I'll meet up with Eiichi tonight. I wouldn't want to bother Tsubaki too much. Hållde jag ens rätt? Jag tänkte, får jag göra det här ändå? Men jag gjorde det av andra anledningar. Jag hamnar alltid här. Jag kanske inte kan ta hennes route. Jag kanske har gjort fel. You're late, ja. Eiichi and Usami were waiting for me in front of the ramen place. Are you pinched for money? Nej, men nu är det för att du inte har ätit på hela dagen. You have money though, right? At least enough to treat Eiichi. Usami raised her chin proudly. Jag sitter här och äter på de nya bilarna som har kommit ut. Med smak av syrlig frukt. De var inte jättegoda. Alltså de funkar, men jag kommer inte köpa dem igen. Det är liksom så här kul idé, men det finns ingenting som slår om originalet. De vanliga bilarna. De är fortfarande bäst. Däremot en gång i tiden så fanns det chokladtäckta bilar. De var underbara. Men det var jättelänge sedan de fanns nu. Flera år sedan. De saknar jag väldigt mycket. På tal om ingenting liksom. Det kan vara bra att veta. Det kan vara bra att veta mina inre tankar här. Lite hur jag tänker. Det kan ju vara kul. Gör sådär bara. I'll pass. I don't want to owe someone something just for some silly ramen. Actually, now that I think about it, since when do you eat things beside junk food, Eiichi? Säkert. Hon har någon anledning till att göra så här. Och han får tydligen födelsedagar varje dag. Eller i alla fall 2 gånger om året. Jävlar. Nej, men istället framstår du som en totalt... Okej. Usami handed Eiichi the 1,000 gem bill. Huh? There was something unusual about Eiichi's hesitation. Could even this kid be affected by guilty conscience? I suppose I was asking for the impossible. Alltså... Ja... Alltså nog godis från ett barn, det är ju liksom...
Så fort ungar, det ser man ju i affärer hela tiden, liksom, så fort ungar plockar på sig godis, eller de ska få några godis, sen när de ska betala det i kassan och inte vill lämna ifrån sig det, så föräldrarna måste liksom rycka det från deras händer. De blir ju galna. De skriker ju som en jävla högre än värsta överfallslarmet någonsin. Det är inte så jävla lätt som man tror. Hej katt. Hej katt. Hej. Vad letar du efter? I have no intention of helping Usami, but... Oj. Oj. Vi får ett tillval. Grejen är det att... Jag känner någonstans att Usami vet redan det här. För mig känns det som att hon redan vet det här. Det är inte därför hon gör det här. Hon skulle... Om hon skulle göra det här bara för att vara snäll liksom, så skulle det vara väldigt out of character. Inte för att hon liksom... Ja, hon är en hemsk person. Det är inte det jag menar. Men det skulle vara väldigt skumt för visual novelen att lägga fokus på det och försöka liksom lyfta fram det här som en punkt där hon ska växa som karaktär. Det känns som att hon alltid har något i baktanken där. Så att jag tror redan hon vet om det här. Med det sagt så tror jag säkert att expose his lies, det är säkert det man väljer för henne för att komma närmare hennes rat. Men jag tror att nu är det väl bara fokusera på Tsubaki och då är det liksom så här skitsamma. Låt det bara vara liksom. Oh well, it's not my money. Eiichi happily took the money from Usami. Va? Usami crossed her arms and sat down by the roadside. It was as if her whole body was screaming a pitiful, horrible plea. I'm hungry. Usami-san. じゃあ、こうしようよ。はい。一杯のラーメンを二人で食べるとか？そんなカップルみたいな真似させるんすか？いや、そんなカップル見たことないっすよ。あ、じゃあどっか別の定食屋行く？牛丼とかどう？ What's happened to this guy? He must have started to feel guilty. Alltså jag vill leva i en värld där du kan köpa en måltid för 2. För 1000 yen. Det är liksom typ 70 kronor eller något sånt där. Det låter helt underbart. Heiichi-sanがそう言うなら、まあわかりました。なんだよ今日のオルちゃんは。鬼畜門の風上にも置けねえぜ。 If we're going someplace else, let's hurry. I'm pretty busy, you know. I exited the restaurant after the late night dinner was finished. Well, I'll see you at school. I was stopped as I turned to leave. ちょっと待ってください、浅井さん。 What for? 今日、浅井さんに集まってもらったのは他でもない。いや、僕もいるけど。Jag säger att du inte fick det längre. Usami adjusted her hair and said, ちょっと聞きたいことがあるんです。 About yesterday? Where did the ransom go? It must have bothered her all night. はい。すなわち、ケースの中の株券はいつどこでどうやって消えたのか。Lord if I know. Det enda jag kan tänka mig, och det här är lite långsökt. Men typ... Alltså absolut medans den var i locken. Jag tror att det är det de försöker... Det jag skulle säga nu när jag tänker efter är ganska dumt. Jag skulle säga det att det enda jag kunde tänka mig att när hon la ifrån sig den, när poliserna kom, att det kanske liksom var stageat allting. Så de bytte ut den i bilen där. Men jag tror de försöker syfta på att
han hade koll på de där skåpen. Och att han på något sätt har haft tillgång till dem. Så sett. Jag tror att det är det de försöker syfta på. Och det är säkert det hon också tänker, att du är den enda personen som hade tillgång till de här skåpen. Förmodligen så var det säkert därför hon gav ut kombinationen, eller bara gav han den uppgiften, för att hon vet redan från början, eller misstänker redan från början att det är han. Det skulle jag gissa på. The details Tsubaki had told me from The details Tsubaki had told me about resurfaced in my mind. It happened at 9:30 last night, right? Central Boulevard was all messed up because of Cannon's show. はい。その時、ハンバーガーショップの前に置かれたケースが魔王に持ち去られました。Did Tsubaki put it there? はい。But you'd already switched out the briefcase with one you prepared, right? はい。ですから、私がすり替えるより前の段階で、すでに株券はケースの中から消失していたということになります。I see. How did the kidnapper get the ransom? Jag undrar vart hon la väskan under tiden, om hon la den i något eget skåp eller någonting. This has nothing to do with me, but it sparks my curiosity. Ja, det är exakt. Det är lite så här. Jag tänkte inte på det. Det är lite dumt att prata om det här. Så han är ju smart. Bra. The 50 share certificates were all placed in an envelopes, correct? はい。 Gå in och ät nu. You're positive Tsubaki placed the shares in the briefcase in the first place. その瞬間をこの目で確かに見ました。椿はデパートでケースを買って、その場で株券の入った封筒をケースの中にしまいました。Did Tsubaki ever check the contents of the briefcase afterward? していないそうです。今日の昼に聞いたんですが、株券をしまってから椿は一度もケースを開けていないそうです。 So, Tsubaki just assumed that the shares were still inside the briefcase while she was running around the city. 私もですが。 She scratched her head and smiled ironically. ねえ、僕も仲間に入れてよ。 So, what do you want to ask? Usami frowned when she heard my prompt. ズバリ聞きますよ、浅井さん。She took a step forward. 昨日、ケースは2度、駅構内のコインロッカーに預けられました。Jag tar en liten paus från äta dem där. Right. 1度目は昼、椿が電車に乗って桜扇町に向かった時。2度目は夜、椿が東区の公園に向かった時です。And? 問題となる駅のロッカーですが、1度目は私が見張っていました。不審者が近づいた様子はありませんでした。2度目はどうでしたか？ So that's what she wanted to say. Usama had asked me to stay by the lockers yesterday. I didn't spot anyone strange near it. 細身で背が高く、黒いコートを着た男を見ませんでしたか？ Nope. Not really. Is that the kidnapper? はい。魔王です。 Men jag undrar om han också liksom så här springer runt. Alltså jag vet inte, det finns en liten del av mig som börjat misstänka att det kanske inte är vi som är Maou längre. Men jag tror att det är ganska bekräftat att det är det. Men samtidigt, kanske inte. Det kan vara så att de bara försöker jävlas liksom. Eller att de försöker lura mig. Men jag vet inte. Jag börjar bli lite osäker faktiskt. Men jag vet inte. I alla fall så är jag nyfiken på om det faktiskt är går vi runt och byter kläder då också mitt på Sidan, för att vi har ju uppenbarligen träffat henne och då har vi ju inte haft de här kläderna på oss. Men sen så har vi exempelvis nu vi plockade upp väskan på slutet där, så har vi haft de här kläderna på oss.
Som vi tydligen alltid har på oss. Jag vet inte. Because you know, there are plenty of tall, thin guys with black coats around here. About how old is he? Usami replied with confusion. 謎です。青年だと思います。 Early 20s? Older? 謎です。後ろ姿だけしか見てませんから。ただ、最近の若い男性はみんな背が高くて細くて何歳なのかわからないです。Ser att han bara står och ler i bakgrunden. Du vet din plats. Apparently Usama doesn't have anything conclusive on Maou. Alright, I get it. Point is, I didn't see a man like that while I was guarding it. 演奏してたんじゃない？ Eiichi popped out. いや、よくわかんないけど混ぜて欲しかっただけ。Ändå ganska relevant sak att säga, men no one approached the locker in any case. 確かですか？ I felt a piercing gaze against which even my deepest secrets have no protection. Absolutely. Well, I was a bit tired at the time, so I might have been a little out of it. Ja. それだ！京介くんが犯人を見逃したんだ。 I apologize if that turns out to be the case. いえいえ。自分も犯人を捕まえられなかったわけですから。 Still, hadn't Tsubaki already locked the locker? はい。椿はその鍵を持って市内を走り回り、東区の公園に現れました。Well then, this is a non-issue. Nobody could have opened the locker and stolen the ransom without a key. Jag undrar om det någonstans liksom finns tillräckligt med ledtrådar planterat för att vi faktiskt ska kunna lista ut det här. Det enda jag kan tänka mig är typ den scenen när hon skulle eventuellt slänga ner nyckeln i soptunnorna. Om det liksom var någon så här, om det var någon slags undanledande manöver riktad mot Usami bara. Men då känns det som att Tsubaki skulle berätta det i efterhand. Känns det som. Jag vet inte. おっしゃる通りです。 Usami nodded in agreement. She's playing with her hair again. Have you hit an impulse? そういうわけでもないんですが。 Then you got an idea? Usami went silent. What? Don't tell me you're suspecting me again. I laughed as I tested the waters. Okay. 確かに京介くんは細身で背が高いよね。 You forgot. And to tell the truth, I have a black coat too. Usami didn't laugh. ねえねえ、宇佐美さん。京介くんがなんで椿ちゃんの弟を誘拐する？ Vi som läser det här vet ju exakt varför, men... Yeah, why do I have to be the one with idle enough hands to do something like that? 犯人の動機は未だ謎が残っています。そういった意味で行き詰まっていますね。 Since you look so troubled, let me tell you some juicy news. This is rapidly becoming a pain in the ass. The stocks of Shiratori construction that the kidnapper specified. Usami started playing with her hair again. I've heard that they're going to plummet. Usami's fingers, lost in her long hair, suddenly stopped swirling. 本当ですか？ Eller vänta lite grann nu här. Nej, jag försökte tänka att Eiichi kanske redan visste om det här. Och kolla, nu fick jag det här krypet som jag behövde ha. Okej. Eiichi kanske redan visste om det här. Jag tror inte han gjorde det. Jag tror inte han visste om det här. Utan den gången han var med, det var när... Den gången han var med, det var när de, var vid... När han bara hade typ sprungit iväg och bara skulle jävlas lite typ. Så jag tror inte han vet om det. Jag vet inte, och det känns som att han reagerade på ett sätt tidigare som pekar på att han inte vet om det. Så not in the least. どうしてそんなことを？ I heard it from Papa. なら、魔王は今頃悔しがっているんでしょうか？ I don't know about that. Shiratori Construction's stock drop could be predicted by anyone with the tiniest relation to the... Usami interrupted me. 株価が落ちるのを知っていて、身代金に指定してきたということですか？
It's pretty out there. I know. It's pretty out there, I know. Okej. Jag bara, va? Det är vackert ute, va? I see. She sighed. Vänta, jag ska bara göra så här. Oj. Sådär. Då stänger vi ner RuneScape så länge. Då spelar vi det här i lugn och ro. She sighed. Just something to ruminate on. Och vi lägger den där borta. Oj. Usami took her deepest bow yet. Anyway, all we can do at the moment is pray that Tsubaki's brother returns safely. ですね。 I turned as our conversation began to wind down. どうもすみませんでした。失礼します。 Usami left. っていうか、まだ弟誘拐されたまんまなの？やばくね？ Vänta, så han vet om det? Jag minns verkligen inte. Det känns som att nej, men samtidigt kanske. Men samtidigt spelar det ingen roll. Jag har svårt att se att handlingen skulle röra sig liksom i någon slags väg där de bestämmer sig för att okej, nu ska Ichi springa runt och säga det här till alla på skolan. Bara för att jävlas. Jag har svårt att se det. Jag tror bara att han nu får veta det bara. Det kommer inte leda någon vart. It's getting late. Okay. He demanded that she keep it secret, even from her parents. Okay. Late that night, Tsubaki moved silently toward a nearby park, alone. She told her father she would be taking a walk. Okay. Alltså helt ärligt, det känns inte som att en förälder som precis har fått ett barn kidnappat för bara 3-4 dagar sedan skulle vara så här. Okej, ta en promenad du, var försiktig. Det känns som att nej, du stannar hemma liksom. Although she never was good at lying, she wasn't scolded. Perhaps her father was too worked up about worrying about Hiroaki's safety. Her cell phone had rang that day as she returned home in the evening. Tsubaki had been summoned. As she thought she might be able to get her brother back, she obeyed. She sat on the specified bench, awaiting Hiroaki's appearance and the kidnapper's voice. A voice came from behind her. Do not turn around. Its commanding tone forced a shiver up her spine. Though she hadn't sensed anything, the man was already behind Tsubaki. Oh, okay. It was the voice from the calls, a voice she'd heard many times. Sure enough, it was the kidnapper. 興奮して後ろを振り向くなよ。私の顔を見たら、大好きな弟が明日の朝刊に乗ることになる。Tsubaki couldn't help but get nervous. The kidnapper was right behind her. 返事はどうした？わかりました。聞き分けが良くていい。Tsubaki felt like running away from this place. 今まで全部言うことを聞いてきました。ですから今度はあなたの番です。Her knees trembled in fear. The terror overwhelmed even her throat as it vainly attempted to form coherent words. 弟、返してください。A sigh from behind her penetrated her ears. 全部言うことを聞いた。お金も渡しました。警察にも通報していません。Tsubaki slowly explained the situation. What could the kidnapper possibly be discontent with? では、なぜ宇佐美春が邪魔をしてきたのだ？宇佐美が私を捕まえようとした。知らないわけではないだろう。True. Haru had chased the kidnapper along Central Boulevard. She had also swapped the briefcases containing the ransom. Could this have angered the kidnapper? Tsubaki came clean. はるちゃんはあなたを捕まえると言っていました。それを許したのか？はい。 Tsubaki immediately began to wonder if she might have made the wrong choice. はるちゃんはあなたを捕まえようとしたり、ケースをすり替えたりしました。それを怒っていらっしゃるんですか？ケースをすり替えたりか。
He laughed through his nose. 急場の仕掛けにしてはよく頑張った方だな。 Even so, it was all in vain against such a talented criminal. The kidnapper had already taken the ransom some time before then. しかし椿、もし宇佐美の手口が功を奏し、まんまと身代金を取り戻していたらどうなっていたと思う？どうって。 Tsubaki didn't know. All she knew for certain was that his voice, his horrific voice, which crushed and subdued one's spirit, was capable of inspiring endless depths of terror. お前は私に身代金を渡すと約束した。だが一方で裏切っていた。そういう人間に報いを与えるべきだと私が思っても何ら不思議はないだろう。 Alltså, helt ärligt så håller jag typ med honom. Inte på en moralisk nivå så sätt, men alltså det är ganska dumt att liksom, alltså på så sätt så håller jag faktiskt med honom. Ganska dumt utav dem att ens låta henne försöka. Kontakta polisen istället, vad fan. すみませんでした。 She loosed torrential words of apology, swift and profuse. 宇佐美はこう言ったのだろう。身代金を渡したが最後、弟は戻らないと。はい、人質はリスクの塊だからと。私はきちんと返すつもりだったのにな。 Maou sighed. 考えてもみろ。人質を返さないということは殺害するということだ。 Each hair on Tsubaki's body stood on end. いい加減分かってほしいが、私は警察とことを構えるつもりはない。警察を頼るな。はい。I'm sorry. 人質が帰ってこなかったらお前たちはどうする？今度こそ警察を頼るだろう。人を一人殺すというのは大変naことだ。必ず足がつく。 Är det verkligen det? Det känns inte som att det är jättesvårt. Alltså man måste liksom ha rätt person på rätt plats. Eller rätt person, bara en person på rätt plats vid rätt tillfälle. Det känns inte som att det är omöjligt. Det känns som att det finns väldigt många tillfällen då det liksom ändå skulle funka ganska lätt. Så länge man är på rätt plats liksom. Och det finns en person där. Mao's casual description of such monstrosities was far too detailed and concise for comfort. This subconscious realization sent Tsubaki's stomach reeling. As she could no longer attempt to fathom his words without becoming ill, Tsubaki caved in and accepted his claims. お前は宇佐美にそそのかされたということだな。そんなつもりは、はるちゃんは、ただ、Alltså良かれと思って。jag köper typ ändå det han säger här. それは違う。 The kidnapper interrupted. 宇佐美が私を捕まえようとしたのはお前たちのためではない。 Jag skulle inte säga att jag är på hans sida. Jag är på ingen sida här. Jag är på Tsubakis sida. Jag tycker synd om henne. 支援だ。 A chill tainted the air. 知りたいか？ Tsubaki couldn't answer the kidnapper's question. Her silence stirred up laughter from the darkness. そんなことより弟を返してほしそうだな。 These words flung her back toward her mission. Lightly curling her stiff fingers, Tsubaki nervously asked. 返してもらえるんですか？ The adversary replied with a sigh which suddenly transformed into another bout of laughter. お前が私の言う通りにすればな。 His wild laughter took a tight grip of Tsubaki's heart. That condition had been more of a threat than a request. Tsubaki's lips were shivering. She could no longer feel the chill in the air. She thought only of getting as far away from here as she could. She vaguely sensed a feeling of disgust at this man through the haze of fear. Maou. She remembered the time when Haru mentioned this name. Maou reached out his claws and closed the distance between Tsubaki and himself. Tsubaki always looked into her partner's eyes when holding a conversation. Yet the courage to turn back, the courage to face the terror behind her, was entirely absent in Tsubaki at the moment. The wind blew.
Maou whispered softly into her ear. Okej. Och vad exakt han säger får vi inte veta. I came to school again today. Okej. Och I came to... Vad fan? Vart är musen där? Okej. Vi tar och avslutar här. Så får jag tacka så mycket för att ni har tittat. Ända för episod 24. Jag vill tacka så mycket för att ni har tittat på det här avsnittet av Senjou och Maou. Så kommer vi tillbaks i nästa avsnitt igen. Och tills dess så får ni ha det bra. Ta hand om er. Tack så mycket. Hej då.